Det var en sån här otrolig dramatik i nattens junior-VM-match mellan Sverige och USA. Jag tittade nämligen och då såg jag att Sverige ledde med 4-0. Och så tittade jag ner i mina papper, kändes det som. När jag tittade upp igen så stod det 4-4. Men Sverige vann ju till sist ändå. Vi borde ta reda på egentligen vad det var som hände. Jag kallar därför på Frida Nordstrand och Niklas Wikegård på plats. Jag lämnar över till er. Det är ungefär precis så vi kände också, att det stod 4-0, vi tittade ner i våra papper och sen stod det 4-4. Så kändes det. Ja, när jag började fundera på vad ska jag göra efter den här matchen, vad ska jag skriva för något, berömma Sverige. Det var stenklart. Du pratade om guld. Det var Sandy som pratade om guld. Han var överoptimistisk. Jo, jag pratade också om guld. Sverige spelade väldigt bra, så att, nej, det var en chock. Och vad var det som hände? Vi är kvar här på arenan. Spelarna, några släntrar fortfarande runt här. Alla skakar på huvudet och det är lite som den känslan. Vad var det som hände? Ja, det som hände är att det är juniorhockey till att börja med. Hade det varit seniorhockey så stänger man matchen på ett annat sätt. Det är det som är lite kul på ett sätt. Det som är junior-VM, att det liksom aldrig riktigt klart. Det kunde ha varit Sverige som hade gått i kapp också från 0-4 till 4-4. Man får ett mål, två mål. USA får alltså två mål och numerärt överläge. Och helt plötsligt blir det lite darrigt. Det blir lite darrigt på bänken. Och sen då efter det så gör faktiskt, man måste också hylla motståndarna i USA som gör någon riktigt bra saker. Och lite små individuella groder som gör att USA kommer tillbaka till 4-4. Och det är väl det som är lite lurigt. Nu har vi pratat som man gör här efter en match, att ja, men det gäller att ta lärdom. Men hur tar man lärdom av individuella misstagen då? Nej, men man tar lärdom genom att uppleva saker. Det är säkert både för dig och för mig när man har gjort saker och ting som tänkte att det där blev inget bra. Nästa gång jag hamnar i den här situationen ska jag tänka helt annorlunda. Och så kommer spelare att tänka i olika situationer, både med och utan puck. Ginning kommer inte slå passning mitt i banan. Han kommer att använda plexiglaset här, plexi ut, 40 sekunder kvar. Så att jätteskönt att man reder ut och vinner till sist, och lärdomen blir såklart att man har upplevt den här situationen och kommer göra annorlunda nästa gång man är i samma situation. Boqvist hade väldigt många chanser och till slut så fick han bli matchhjälten. Ja, vilken underbar spelare. Han har ju, vad kan han ha? 4-5 lägen under matchen kanske som han skapar mer eller mindre på egen hand än framtida Erik Karlsson. Det var skönt att han fick avgöra. Och nu då? Alltså nu är det ju så att Sverige är spellediga. Imorgon blir det för oss, för det här är fortfarande kväll. Ja. De ska prata lite med oss i media antar jag, förhoppningsvis, och sen inte så mycket mer. Men sen så möter de Kazakstan och de måste vinna mot dem för att vinna gruppen, men det gör de väl? Absolut. Kazakstan är nya på den här nivån, alltså nykomlingar det här året och har inte alls samma klass. Sverige kan slappna av, spela ut, spela lagom på många minuter på alla spelare och förbereda sig för en bra kvartsfinal, förmodligen mot Schweiz. Så Sverige vinner enkelt, och jag måste trycka också på den kreativitet och det sättet Sverige spelar på i andra perioden. Jag var ganska optimistisk när jag kom hit till junior-VM, många som bäsar Sverige, men alltså som de spelar i andra perioden mot ett lag som USA, jag tror inte jag sett ett juniorlandslag från Sverige spela så bra. Som ett lag just också. Lag. Och nu i och med att det gick så här bra så behöver man inte möta Kanada om man nu vinner gruppen i en kvartsfinal. Nej. Kanada däremot, de ska möta Ryssland, och den matchen sänder vi mellan nyårsafton och nyårsdagen blir det för er, inte för oss, jättesnurrigt för vi ligger i en helt annan tid. Men den matchen alltså, nyårsafton när ni har firat, då klockan 2 så kan ni kolla på den matchen Kanada mot Ryssland. Och sen så har vi då alltså Sverige mot Kazakstan i en sista match. Det blir en annorlunda match, det blir inte riktigt som Kanada-Ryssland. Kanada-Ryssland kommer bli förmodligen lika bra och lika tajt som matchen vi har sett här. Vi är helt slut, nu måste vi sova.